prata om klart, ja. Sluta stunna, jävla hostel. Hit Mark! Hit Mark! Det är allvarligt. Vem är hostel vid samtalet? Daniel. Daniel kör Ricka. Jag är inte Daniel. Orkar vadå? Det blir typ såhär. Ja men kör nu, jag orkar inte kolla annars. Jag orkar inte späcka dig. Späcka, jag kommer sätta den, titta. Nej tack. Åh, Danny, satt du? Nej men jag fick hit mig. Oh lol. Explosive. Oh jävlar! Oh! Jävlar Danny! Fan vad sick!